Ja, välkommen panelen. Flera heta ämnen den här veckan. Det handlar bland annat om föräldraförsäkringen, det handlar om Donald Trump i vanlig ordning, handelskrig på gång kanske. Och 32 år sedan Palme mördades. Jag såg en grunka nu också här. Vi sparar den. Okay. Vi börjar med föräldraförsäkringen. Föräldraledigheten är för dyr och sinkar kvinnors karriär, sa Siri Steyer som är på Timbro. Ligger det något i detta? Ja, absolut. Som det ser ut idag så gör det ju det. Det blir ju, alltså från början var ju tanken att kvinnor inte skulle fastna i hemmen på 70-talet. Men sen har ju den här föräldraförsäkringen svällt. Man är hemma väldigt länge och i och med att det är just kvinnor som tar ut en stor del av ledigheten så halkar man ju efter i, alltså på arbetsmarknaden. Men så är det ju lösningen att göra den mindre generös? Ja, jag tror det är både det faktiskt. Men sen är jag också för en individualiserad föräldraförsäkring. Så att det tar ju inte Timbro upp överhuvudtaget. Men jag tror både det och att faktiskt korta tiden det, är bra. Ja, det innebär att vi inte med hjälp av staten finansierar då den här väldiga ojämställdheten som faktiskt uppstår när kvinnor tar så stor del av dagarna ledigheten. Knyts till individen istället. Men ett argument som CSD använde var just att det här är någon slags lyxförsäkring för rika människor. Ja. Håller du med om det? Nej, när jag tog del av det förslaget så inser jag att Timbro idag är motsvarigheten till KFMLR eller någonting på 70-talet. Det är totalt extrem, fundamentalistisk, nyliberal lösning på saker och ting. Det är ju så här att svenska folket uppskattar några saker väldigt mycket i Sverige. Det är allmän sjukförsäkring, det är att det finns förskolor som funkar och föräldraförsäkringen är också en sån här kronjuvel verkligen som jag tror de flesta känner att det här måste vi ha. Det finns inte ens en borgare i ledande ställning som vill gå på den här Timbro-linjen. Och därför är det egentligen ganska sjukt att det här, alltså en ytterkantsorganisation tar upp en grej och hela Sverige diskuterar i alla medieredaktioner. Det är ett tecken på idéfattigdom. Men det är väl också ett tecken på att faktiskt våga prata utifrån... Det är bara dumheter de håller på med. Nej, men det som Siri föreslår är ju att istället för att få bidrag ska vi få behålla större del av vår inkomst. Och vad är så farligt med det egentligen? Men, däremot kan man ju säga att det är en väldigt generös föräldraförsäkring i en tid när det behövs mer pengar till försvaret, till polisen, till de allvarligt sjuka, till hela sjukvården, akutsjukvården. Och då kan vi fråga om, är detta rätt prioritering? All politik handlar om prioriteringar. Men någon måste ju ta hand om bebisarna, eller? Ja. Precis. Jo, men det föräldraförsäkring bör man se som en enorm och god investering i ett barnvänligt klimat. Det är ju detta det grunden handlar om. Alltså. Den här Timbro-lösningen går ut på att man ska införa lån och andra saker. Det funkar men det är väl inget konstigt. Man kommer väl kunna ta hand om sina barn ändå. Då blir det nannies. Nej, men det är inget tvång på något sätt. Men så här, Sverige sticker ut. Vi har ju jättehöga kostnader för vår föräldraförsäkring. Den är ju mer än dubbelt liksom genomsnittet i OECD. Och det är klart att så här, det här är ju inte bara någonting som Timbro... Alltså, glöm dem, det kommer ju en utredning. Regeringen regeringen, alltså dina kära röda vänner i regeringen har ju också insett att det är väldiga kostnader och det blir också kvinnofällor. Så att regeringen går ju i samma riktning. Alltså utredningen föreslår ju en kortad föräldraförsäkring och åtstramningar på flera Vi kommer ju också att behöva jobba längre. Pensionsåldern höjs. Och det här är ju ett steg i det. Däremot det här med kvinnofälla. Ska verkligen staten vara den som styr över jämställdheten? Här tror jag att vi kvinnor enskilt måste ta mer makt över vår egen situation. Om det är så att 70% av dagarna i föräldraförsäkringen och VAB tas ut av kvinnor, då får vi börja ställa krav på den som är pappa till våra barn och säga, ja men du får också vara hemma mer. Detsamma gäller hemarbetet. En timme mer om dagen ligger kvinnor. Sätt igång och skjutsa på din sambo. Jag tror att det är väldigt bra att staten har en hållning, en riktning i de här frågorna, därför att om man ska övervinna tusenåriga traditioner som har utsett kvinnan till enda vårdnadstagare så måste det till offentliga insatser för att komma ifrån det. Men det måste också till civil. Om man däremot hämtar sig på marknaden så går det åt helvete, tror jag. Sakir sa ju att regeringen går i den riktningen. Nu här, Dagens Tidning här, Expressen, på Debatt så undrar man vilket håll regeringen går. Det är Lena Rådström och Mikael Damberg, minister, som säger så här, tillsammans med Centern så tar vi ansvar för Sverige. Det här är den tydligaste flörten med Centerpartiet under den här valperioden.
Ja, de har ju lyckats Jag tror Centerpartiet ser på hur väl det har gått för Miljöpartiet i regeringsställning med Socialdemokraterna. Jag hoppas det i alla fall. Jag tror det vore väldigt dumt av Centerpartiet att ta emot den så kallade Men vi vet ju inte handen. Hur de har reagerat än. Men det här är ju helt klart ett försök från regeringen att splittra alliansen. De vill inte att de här fyra partierna i alliansen ska vara starka tillsammans. Och därför så kommer den här hela... Och media späder ju på det också. Genom men har att inte alliansen splittrat sig själv? Ja, men det finns naturligtvis oenigheter. Och ganska det djupa får man nog säga. Ja, men det finns det mellan de rödgröna också. Det är inget konstigheter att det finns oenighet. Men det är klart att det... Nu märker man att C och M inte går så bra ihop och då försöker de ösa på därför jo, men... att man ska nog inte se det som ett regeringsspel i för sig utan när de lyckas sitta de två högerorienterade socialdemokrater, det är nämligen så att socialdemokratin består av 3, 4, 5 olika partier. Mikael Damberg företräder den högerpartiet inom socialdemokratin och det var det mer, det var väl Lena. Ja, det är liksom inte regeringsspel utan det är verkligen från en viss del av socialdemokratin där man köper det här och där handlar det om att de som har skrivit den artikeln, de står lite närmare alliansen. Rent men Löfven gjorde ju redan inför förra valet utspel om att Centern och Liberalerna borde komma till. Jag tror på konflikt. Men Socialdemokraterna är framförallt intresserade av att behålla makten. Och då måste de ju flirta runt. Men det Annie Lööf brukar säga är... Kallar du dem slampa eller vad? Det är inget fel på. Jag är faktiskt emot sexköpslagen. Det är inget fel på. Det är bra. Ni kommer väl få se mer utsträckta händer under fram till tredje söndagen här. Men